Ja, jag kanske skulle ta och säga någonting om det här lurviga djuret som vi diskuterar mycket också. Vargen. Och jag skulle då också vilja säga så här. Att hela min utgångspunkt det är att för det första finns det ett riksdagsbeslut med bedövande majoritet. Det bygger på tre hörnstenar. Att det ska finnas livskraftig rovdjurspopulationer i dess naturliga utbredningsområde. Att det ska vara med största möjliga hänsyn till människor, bygder och näringar. Det är den andra hörnstenen. Och den tredje är att det ska ske med så mycket regionalt beslutande som möjligt. Det är, i det riksdagsbeslutet finns en balans och det är tänkt att vara en balans i det. Och då är det regeringens, enligt grundlagens uppgift, att se till att det här beslutet förverkligas. I detta så kommer ju den problematiken att vi är anmälda till EU-domstolen. Vad händer om vi skulle, om vi bara liksom skulle spärra och lägga avgörande på hur Sveriges framtida rovdjurspolitik ska se ut där? Och då säger jag rovdjurspolitik därför att vi har fem stora i Sverige. Vi har vargen, ja, men vi har också björn, järv, lo, kungsörn. Alla de ska ha förvaltningsplaner enligt det här art- och habitatdirektivet. Det har inte vi. Och det är liksom som, brukar jämföra med att deklarera. Alltså diskutera inte, lämna in. Så. Och det är det vi nu sätter alla kluta till och få gjort. Därför att då kan vi, och om vi inte har det, då missar vi för det första vår egen beslutande rätt över rovdjurspolitiken i Sverige. Vi missar definitivt den regionala beslutande möjligheten som jag tycker är jätteviktig. Som jag ser det så är det i viltförvaltningsdelegationerna som man gör en avvägning mellan olika rovdjurspopulationer och för den delen annat också. Jag brukar säga till dem som inte kommer så långt utanför Stureplan som vi är idag, att det finns en viss mängd mat i skogen. Så är det. Och det måste räcka till de här olika. Och vi måste ha en balans i detta. Så att prio ett är att hålla oss borta från EU-domstolen. Se till att få in förvaltningsplanerna. Och då kommer ju alltid den här frågan till mig. Jaha, blir det nu jakt eller inte? Och då vill jag säga att tittar man på europeiska förvaltningsplaner så finns det exempel på skyddsjakt. Det finns på förvaltningsjakt. Och det finns på vad jag kallar vanlig jakt, licensjakt. Det är inte det som är det väsentliga i kommissionens synvinkel. Utan att det är att vi kan upprätthålla riksdagsbeslutet på ett vettigt sätt. Och att vi har en förvaltningsplan inne för hur det ska gå till. Det är det vi måste se till att göra nu. Sen har jag då träffat, sen jag tillträdde så har jag rest runt och träffat folk. Och vet hur det är. Vi har inte... Både vi och grannar har ju råkat ut för de svenska rovdjuren. Så att inte till den omfattning som det finns människor i till exempel Värmland och Dalarna som har gjort. Men jag har åkt runt och träffat och pratat. Och inser ju också att vi måste se till att underlätta situationen för alla som bor i de här bygderna. Så är det ju. Och det tycker jag ingår som en del i balansen i riksdagsbeslutet. Det vi gjorde väldigt snabbt var ju se till att vi fick en möjlighet till förtydligad skyddsjakt är ju den ordformel som vi har godkänt gentemot kommissionen. Nämligen, och jag vet ju att förr så fanns ju inte nödvärnsrätten eller skyddsjakten när det hände någonting. Det kom ju för några år sedan. Precis innan jul tog vi beslutet om att man ska kunna ha besluta regionalt i länsstyrelsen om skyddsjakt på det som jag lite förenklat kanske kallar djur med riskbeteende.
Och det hoppas jag att det ska under den här överbryggningsperioden tills vi har vår politik på plats ordentligt ska vara en sak som förenklar livet i bygder där man har djur som inte är skygga utan rör sig nära husen. Men jag tycker också att det är viktigt att det som regler vi sätter på plats att de ska kunna gälla för fler. Att vi kan inte ha enskilda regelsystem för ett djur och enskilda beslutsorganisationer för ett djur och sen ett djur och sen ett djur och sen ett djur. Det måste vara sammanhållet. Och de rekvisiter, den jaktlagstiftning vi har, den ska gälla tvärs över. Så ser jag det. Ett steg på vägen mot det här nya är också då att Naturvårdsverket fattar beslut på vetenskaplig grund om ramarna för skyddsjakten. Och länsstyrelserna sen beslutar i det enskilda fallet. Att man ska kunna ta beslut då under hela året när det inträffar sånt här. Tidsplanen då, och det är ju att vi nu får, för det första Liljelunds utredning kommer om en knapp månad. Sen så kommer Naturvårdsverkets textförslag till förvaltningsplanen första. För vi prioriterar vargen, det får ju gå först eftersom det är mest konflikter där, mest svårigheter. Men de andra ska in också, så det uppdraget ligger om 2 månader. Då går ut på remiss, båda går ut på remiss. Så då får alla möjligheter att yttra sig. Samla ihop det här. Och sen så ska det här då sammanfattas och skrivas ihop och lämnas in i början på sommaren. Hoppas jag. Och det känns ju jätteviktigt. Vi har också nu budgetförhandlingar så diskuterar vi det som är de olika ersättningsfrågorna. För jag inser full och väl att det här det räcker inte som det är. Det är en lång och tuff och svår förhandling. Jag hoppas vi kommer fram i det. Vi har också gett uppdrag om att vi ska titta på när olika miljöintressen bryts. Jag träffade ju ett par som var illa utsatta som hade får och kor som betade på Natura 2000-områden. Och det här alltså inte gick att fortsätta där. Och då har de ju, de har ersättning och de har lovat att de var otroligt engagerade i naturvården och glada åt att det blev så fint. Och kände förstås en enorm frustration nu då när de inte kunde ha får där och de kunde inte ha kor med kalvar heller för det hade inte heller gått. De har råkat illa ut 2 somrar i rad. Och då måste myndighet Sverige hitta en avvägning som gör att det inte blir en enskilda människa som hamnar i kläm när liksom, 2 intressen bryts på det här viset. Och det är vårt ansvar att försöka att mala fram det. Och då finns det en tredje arbetslinje förutom då rovdjursutredningen och förutom uppdraget till Naturvårdsverket så har vi ju då en rovdjurskommitté som läser av landshövdingen i Uppsala som ska titta mer på det här dagliga och sammanfatta det. Så att det har väl liksom satt igång alltihopa det här för att få fram och få in och bli klart och bli färdigt och hinna och komma till någon slags slutpunkt kanske, men i alla fall ett slags i närheten av den balans som riksdagen tänkte sig när man tog det här beslutet. Jag tänkte att ni kunde vara intresserade av just den här frågan. Jag kanske har fel. Men så det var därför jag ville ta lite tid. Och jag är medveten om att jag har pratat lite längre än vad jag hade sagt jag skulle hålla mig till. Men det blir lätt så när man pratar om ting man verkligen bryr sig om. Men jag ska sluta nu. Tack så mycket.